Jag minns hur min pappa brukade ta med mig på fotboll. Jag brukade se fram emot det hela veckan. Vi brukade ta bussar till stadion där pappa köpte ett program. Och så satte vi oss på våra platser på läktaren. Det var verkligen spännande att se vårt lag komma ut på planen. Alla hoppade och skrek. Och jag känner mig riktigt lycklig. Nu har min pappa blivit äldre. Och han är inte glad för fotboll längre. Och nu har jag... Jag har blivit äldre. Så det är inte själva spelet som gör mig glad. Jag är intresserad av ett annat spel. Du kanske tycker att jag är en ligist. Du kanske skulle kalla mig huligan. Men vad vet du om det, din soft-supporter? Du har aldrig upplevt den här kicken, eller hur? Football Hooligans International, onsdag klockan 23 på Discovery Channel. När tonåringar begår mord måste utredarna kunna genomskåda deras skenbara oskuld i sin jakt på de unga mördarna. Jag tar inga piller i onödan. Ah. Lite halsbränna har ingen dött av. Vad är det nu då? Har du fått magsyran upp i matstrupen här? Sur uppstötning är bara manligt. Ah. Istället för halsbränna, Losec Mups. Receptfritt på apoteket. TV i mobilen fritt i 3 månader när du köper en Samsung Z240. Betala 199 kronor i månaden och ring för hela beloppet. Välkommen till Telenor-butiken. Prova våra nya sylter och marmelader med 100% frukt och bär. Inget tillsatt socker, inga sötningsmedel. Från Önos, helt naturligt. Förbrukningen och statistiken, då har du, noterar du den? Dag för dag, månad för månad. I förrgår hade jag 11. Mitt rekord är 8. Vi har minskat då från 24 000 kilowattimmar till idag 7 224 ungefär. Prosit. Jag ser bakom rörsolfångare eller någonting. Jajamän, stämmer bra det. Här ser du kallvattenröret till solfångarna. Det är det annars med ventilation då? Är det takfoten och så? Det kunde vara bättre. Så här ska det inte se ut va? Som det ser ut här så är det ungefär 25. Men det borde kanske vara dubbelt så mycket. Dubbelt så mycket, ja. Precis. Det låter jätteintressant. Och det blir en hel del faktiskt. Det låter jätteintressant. Med Energihjälpen kan du spara pengar och göra en insats för klimatet på samma gång. My trap worked. He's only got 4 out. This guy's going home. Come on, 9. Sometimes making the right move isn't enough, but there's always another hand. We play at fulltiltpoker.com. Vi borde göra något för familjerna, tycker jag. Mm. Tänk dig ett skitstort... Det är ju de här bärbara varianterna. Ja. Om du ser så... den är ju mycket lättare att ha med sig naturligtvis då. Där ser du baksidan på den också. Ja, och den där har också baksidan. Jajamensan. Jag tror i och för sig att familjer är mest intresserade av våra priser. Jo, det... Vi har pressat priserna i över 50 år. Siba, vi anstränger oss lite mer. Eddie Jordan blev intresserad av bilar vid mycket unga år. Det blev Dave också. Eddie startade sitt eget Formel 1-team. Nicky stjäl andras bilar. Team Jordan vann sin första seger. Miff fick sin första dom. Se om de ungdomskriminella kan lära sig något av att vara med i Eddies team. I don't want any of you letting me down. This is it, Ruboy. Bad Boy Racers. Premiär måndag den 22 oktober på Discovery Channel. Det handlar inte om ras eller om hudfärg. Det handlar inte om ditt lag eller om din stad. Det handlar inte om vem som leder eller vem som förlorar. Det handlar inte om kärlek och inte om hat.
Det handlar inte om supportrarna och det handlar inte om fotboll. Se vad det egentligen handlar om i den nya hårdkokta serien Football Hooligans International. Onsdag klockan 23 på Discovery Channel. Hos Dressmann har vi den här veckan kampanjpriser på höstens fritidsjackor. Nu från 399 kronor. 3 månader är en ganska tajt tidsplan. Men jag vill ju inte oroa gubbarna i onödan. Som tur är har jag mitt eget knep för att koppla av. När jag åker till nästa bygge har jag en stund för mig själv. Dags för en risen. Mörk choklad utanpå, kraftig chokladkola inuti, så du får tugga och njuta riktigt länge. Allt ordnar sig. Risen, dags att koppla av. Just nu pågår en tävling på köp och sälj på inido.se där du kan vinna i stort sett vad du vill på sajten. Som en enhjuling till exempel. Ja, du bestämmer vinsten. Berätta bara vad du vill ha och varför, så kan du vinna prylar för hundratusentals kronor. Och då är det vinstchans varje dag. Vinn det du behöver på Sveriges största sajt för gratisannonsering. Köp och sälj på eniro.se. Och så börjar man... Ja, vänsterprassla eller vad jag ska säga. Ja, klart så blir det väl. Ja. Ja, du är ju inte den enda banken här i världen. Nej. Byt inte bank. Skaffa en till. Prova saftiga biffar på fisk. Smaskiga köttbullar på fisk. Mums i pyttipanna på fisk. Eller läckra räkor på fisk. Nej, på räka. Vadå? Ja, de kallas fredagsräka. Det är marinerade räka man häller direkt ner i varm pasta. Okej. Räkor på räkor. All trubbel med att hålla ordning i trädgården är som bortblåst med Leafbuster, marknadens starkaste trädgårdsstädare. Leafbuster från Black & Decker. Nu har Lambi-familjen fått tillökning. Samla Lambi värdemärken och få ett mjukt och kramigt Lambi-lamm. Läs mer på förpackningen eller på lambi.se. På fredag kan du antingen titta på Brainiac. Eller på dina vänner. Brainiac, fredag klockan 21 på Discovery Channel. Världens högsta byggnad på över 480 meter. Toppen utsätts för de mest extrema väderförhållanden man kan tänka sig. Så bara upprepa det här för dig själv. Titta inte ner. Följ Danny Forster när han granskar de högsta, snabbaste och största av världens mest fantastiska konstruktioner. Se hur de byggdes och varför. Extrem ingenjörskonst börjar tisdagen den 16 oktober klockan 21 på Discovery Channel. Det är inte många som vet, men här är en av Europas mest moderna bilfabriker bygger Skoda sina bilar. I den kliniskt rena miljön säkerställs kvaliteten i flera led. Här inspekteras till exempel motorerna optiskt. Varje moment utförs med mikrometerprecision. Bilarna kontrolleras här en sista gång innan de prissätts och sedan är klara för leverans. Och som vanligt har vi ett väldigt bra erbjudande på Sveriges mest sålda småbil. When you've been voted the world's leading new airline for 3 years in a row and voted the world's leading business flatbed, and when you combine state-of-the-art comfort and style with generous hospitality, people tend to get a little excited by your arrival. Etihad. Change the way you see the world. Med vanlig duschkräm försvinner hudens egen fukt. Dove Indulging Cream Beauty Care Shower är annorlunda. Den är full med mer vårdande fuktighetsgivare. Daglig återfuktning är nyckeln till mjuk och vacker hud. Och vem kan återfuktning bättre än Dove? Köp 3 valfria Dove så får du en trosa från Pierre Robert.
I'm so happy, I'm so glad that I've got you. I'd like to thank you, and thank you means merci. Merci med stor variation. Glädjen att kunna välja från en unik samling av den finaste chokladen. Merci, my little way of saying thanks. Merci for being you. När de växer upp behöver de rätt sorts näring. Därför är Milda Kulinäs gjort på rapsolja med den sorts fett som hela familjen faktiskt behöver för att må bra. Och så är det gott också. Milda Kulinäs, klokt och gott från växtriket. SMSa byt och ditt personnummer till 71333 så behåller du ditt telefonnummer. Eller skaffa kontantkortet på hailbop.se. Och ring för 0 kronor per minut till alla inom Hailbop. Nej, ring mig, bara mig. Bryt. Den högsta, den största, den djupaste. Det finns ingenjörskonst och så finns det extrem ingenjörskonst. Tisdag klockan 21 på Discovery Channel. When Don Melchor de Concha y Toro saw his best wines were missing, he spread the word that the devil lived in his cellar. Hence the name. Casillero del Diablo. Vet du att man behöver 500 gram frukt och grönsaker varje dag? Får du tillräckligt? I varje knorrbi finns 200 gram av det goda från frukt och grönsaker som bara vill ut. Prova nya knorrbi. We can waste our time the way we want. Seems to be a bigger problem. Nya Kia Ceed Sporty Wagon. Första kombin i Europa med 7 års garanti. Beroccas unika kombination av vitaminer och mineraler hjälper dig att prestera på topp och ligga steget före. Hela dagen. Varje dag. Berocca. Stay sharp and alert. Nyhet. Nu finns Berocca även i en större förpackning med 45 brustabletter. Jag tycker vi skulle få dem som har SIVA-kortet att känna sig mer som en del av familjen. Liksom. Har du också SIVA-kort? Nej. Du tror inte att det är lägre priser man är ute efter om man skaffar SIVA-kort? Ja, det blir man ju också glad av. Med SIBA-kortet blir låga priser ännu lägre. SIBA. Vi anstränger oss lite mer. Du behöver inte hjälp med något? Nej, nej. Det fixar jag. Säger? Ja, ja, visst. Skönt att bli av med den här, va? För det är sol på balkongen. Vad håller du på med? Jag är på fan i huvudet. Säg att du tappar den, säg att du tappar den. Jag tappar den. Ja, det ser jag väl. Nu kommer du ner för att prata med dig. Nej, jag vill inte. Hey, you look like a loose cannon to me. Wait for like an hour now. Hey, you, Mr. Parker. Oh, oh, well, hello, Mr. Johnson. Excuse me. Please, Mr. Johnson, call me at first. Why don't you come on in and take a look? Oh, really? Yeah, man, you know you're still in the game. Yeah, I think I'd like that. Welcome to EverestPoker.net. Världens högsta byggnad på över 480 meter. Toppen utsätts för de mest extrema väderförhållanden man kan tänka sig. Så bara upprepa det här för dig själv. Titta inte ner. Följ Danny Forster när han granskar de högsta, snabbaste och största av världens mest fantastiska konstruktioner. Se hur de byggdes och varför. Extrem ingenjörskonst börjar tisdagen 16 oktober klockan 21 på Discovery Channel. Är det djävulsutdrivning som gäller när beskyddaren blir besatt?
Hon brukar hjälpa andra, men drabbas plötsligt själv av övernaturliga fenomen.